Hej och god dag, kära munvärdare. Det är jag igen efter en tids frånvaro. Eller ja, det beror på hur man egentligen ser det. Men ja, som ni är tillbaka och som ni då har sett, om ni har klickat in på den här och inte har blivit på så att säga kidnappad. Och det så är det The Judge som jag varit och sett då. Med Robert Downey Jr., Robert Duvall, Vera Farmiga, Vincent D'Onofrio med mera då som headlinar filmen. Vad ska man säga då? The Judge. The Judge handlar om Robert Downey Jr.s karaktär då. Nu har jag redan glömt hans namn, vilket för sig inte Hank. Heter han Henry, kallas för Hank. Liksom som våran kära recensent Henrik Ström då. Henry och Hank. Som då inte har haft speciellt bra kontakt. Som man kan förstå med sin familj. Det... alltså... med sin far då som är domare i en litet samhälle och det. Och man förstår då att det finns en hel del historia och det bakom det. Hans mamma dör då och det gör ju då att han tvingas att liksom ta kontakt igen. Och det och samtidigt då så råkar hans far ut för en händelse då som gör att han blir åtalad för mord. Och då vill han såklart hjälpa det. Det är ett sätt för honom också att ge upprättelse för hans frånvaro. Så när jag ser den här filmen så tänker jag på en sak. Den känns väldigt... det skulle jag kalla för... Oscar bait. Och det är kanske därför den kommer ungefär nu. Jag kommer inte ihåg när den hade amerikansk premiär, men... kort sagt så handlar det om att... filmer som inte är... större blockbuster som har premiär just nu... De brukar vara, som man säger, smalare filmer med oftast en stark cast. Oftast Oscars belönade skådespelare eller sådana som är, man säger, gedigna skådespelare. De brukar vara ute efter att bli nominerade. Så de börjar släppas nu, för det är ju Oscarsäsong nu också. Som många inte nämner. Det beror på att i Sverige och resten av Skandinavien och Europa så visas inte de här filmerna förrän efter... efter nyår i alla fall börjar de att visas, och vissa av dem visas omkring Oscarsgalan för att maximera då exponeringen, så de får de här ofta smalare filmerna som har problem med att marknadsföra sig, så är det en boost om den är en Oscarsvinnare. Så ja, och vad kan man säga? Sen känner jag mig såna här som Lifetime-filmer ungefär. Lifetime är en kanal som visar ganska melodramatiska filmer som man känner igen handlingen, och det är därför jag vill komma in på det. För att The Judge, alltså mycket av den här handlingen och teman och det som de behandlar känner man igen innan. Och hade det här varit en Lifetime-film när jag hundrar på att jag hade somnat. För det är ingenting nytt under solen, så att säga. Och jag känner ibland alltså som att den vill ingenting riktigt. Den har ett väldigt långsamt tempo. Jag vet som sagt det här inte är någon actionfilm. Och jag har inte förväntat mig någonting. Men jag tyckte den drog sig väldigt många gånger. Och den är på tok för lång. Den är 2 timmar och 18 minuter tror jag det ungefär är. Och jag tycker det är allt för långt. Vissa andra filmer är det inte alls för långt. Men i den här formatet och hur de har filmat den och det, så gör det att den känns väldigt långsam. Och den, man kan säga, den drar på vissa ställen när man känner att nu får ni fasken gå vidare. Som sagt, det är också den Gilroys första film, så man kanske inte ska kritisera alls för mycket. Och skådespelarinsatserna, det är faktiskt det som lyfter hela filmen.
Robert Duvall är väl en som blandar och ger väldigt mycket. Samma sak gäller väl Robert Downey Jr. Vera Farmiga har en hyfsat stor roll. Hon är inte med överdrivet mycket, hon är med i portioner så att säga. Och hon tycker jag lyser fram väldigt bra. Har en väldigt bra närvaro. Hon är ju då känd från, först och främst nu är det väl Bates Motel, där hon spelar Norma Bates. Och ja, hon är väldigt... Det var henne som jag tyckte fungerade väldigt bra. Hon... Det känns inte som att hon spelar någonting jag har sett innan. Jag har sett lite av Bates Motel och det är inte samma sak som det. Robert Downey Jr. Alltså, kom igen nu, alla vet ju att, att lite av hans grej är att spela en slags version av sig själv. Lite dryg. Lite dryg, gör som han vill. Ungefär det. Och det passar ju bra för jag nyligen såg Zodiac. Jag vet, det är länge sedan den filmen kom. Men det var, alltså, det är ju ingen slags sak att han kan det här med att spela liksom lite dryg och kvick. Kommer snabbare. Det, och det är just det som jag säger, dialogen som fungerar väldigt bra här emellan. Och det är just där som egentligen tempot ligger. Det är på alla scener med Robert Downey Jr. För han är så bra på det här med att spela av en replik och vara snabb. Och det låter inte som sagt heller inövat. Så det är Robert Downey Jr. Han är bra. Sen är det ju, och det är ju som sagt då det negativa med att kanske att man har sett ungefär det här lite. Så visst, gillar du Robert Downey Jr. så tror jag inte blir besviken, för det är det. Och han fungerar faktiskt väldigt, eller förvånansvärt bra i de här känsloscenerna som dyker upp. Så fungerar han faktiskt hyfsat bra. Jag säger inte att det på något sätt är en mästerlig nivå. Sen har vi ju Robert Duvall, han som sagt, som jag sa innan, han blandar och ger. Han gör väl ett gediget jobb och det. Det är bara det som sagt, jag känner att som sagt, det saknas en hel del i den här filmen. Jag vet inte, jag kan inte riktigt sätta finger på vad det är, men det är någonting som definitivt hade behövts. Man kan väl säga mer som sagt, manuset är förutsägbart i sina ställen. Har du sett den här typen av historia så vet du ungefär vilken riktning det kommer att gå. Så att säga, den... Det var ingenting jag sa. Jag ställde mig och sa, wow. Det var inga större reveals eller något. Och ja, jag blev lite... Jag blev faktiskt lite besviken, när jag inte hade så mycket förväntningar på den, så är det alltså, den ger ingenting nytt. Som så här, gillar du skådespelarna och det, så är det ju definitivt det du ska gå och se den för. För det är där den som sagt lyser, inte i sin handling. Jag känner lite av ett Blue Jasmine-syndrom här. Det är med andra ord en ganska kass film med en väldigt stark rollprestation då, där Kate Blanchett var väldigt bra. Jag känner ungefär samma sak här. Är att det är många, många bra skådespelarinsatser. Jag vill dock säga, jag kommer inte ihåg vad skådespelaren heter, men de använde, jag tyckte en karaktär var väldigt klischéfullt använd för att skapa något slags... ja, det skulle balansera ut någonting antar jag. Och det var en av de som skulle spela Robert Downey Jr.'s bröder. Som spelar då en lätt eller svår, lätt förståndshandikappad person. Och jag tycker många gånger att... Jag har svårt att se vad den karaktären fyllde för funktion. Som sagt, det var det som jag tror. Jag tror att han var ute för att balansera någonting, för att göra det lite mer lättsamt. Eftersom han användes ofta som en komisk avspelning. Tyvärr är det oftast det som förståndshandikappade porträtteras på film. Och det tycker jag är lite trist. Nu vet jag inte om skådespelarna är det. Att, som sagt, jag har inte kollat upp det, så jag ska kanske
vara lite försiktig med vad jag säger, men jag tyckte den var ganska... Det är ganska trist, som sagt. Det ska fylla någon funktion om man har med någon förståndshandikapp. Det är ju kul att de är med i alla fall, men det känns som att han är med bara för att de tänkte vi slänger in en till karaktär för att balansera ut lite, för de är ju då tre bröder totalt. Och som sagt, han har inte, han fyller ingen funktion. Han har typ knappt någon dialog. Och han är liksom bara där för... Du menar, jämfört med Robert Downey Jr. och Vincent D'Onofrio då, som spelar den ena av hans bröder, så är det liksom underligt att, ja, men han fyller inte så mycket. Han sitter mest med i många av scenerna och det. Så det tycker jag är lite trist och lite klischéfyllt hur den... För den typen, karaktärstypen, används. Det kunde vara betydligt intressantare. De kunde låta den vara. Jag har inte kollat upp någonting om det hör ihop på det. Och finns det mer? Nej, alltså, starka prestationer. Den har en lustig fotostil. Nu vet jag att den inte alltså, den kände, det är därför jag också kände Lifetime. Den har det här, du vet, suddiga som man ser på dagarna på tv, du vet, som såporna. Den har ungefär det samma gloomiga looken ibland. Och får mig att tänka, vad fan är det här för någonting? Är det en Lifetime-film eller någon sån tv-film jag kollar på, eller är det en riktig film? För som sagt, det känns det många gånger att manuset alltså är ungefär som en Lifetime-film som av någon anledning blev upplockad av ett filmbolag och satte gedigna filmskådisar då i rollerna. Ungefär så jag känner alltså det. Det är inte på något sätt för att klanka ner på Lifetime-film. Det finns hyfsade filmer där, har jag sett själv. Jag kommer knappt tyvärr inte ihåg någon, så... ja... Vad finns det mer att säga egentligen, mer än att håll utkik på munväder för ytterligare. Ni får inte glömma att kommentera, dela, prenumerera. Och det, som sagt, det hjälper oss väldigt mycket. Och som sagt, om ni ger feedback på vad ni gillar och inte gillar. Så om ni vill ha något önskemål om vad vi ska prata. Om ni vill att vi ska recensera en gammal film eller någonting. Eller om ni har något förslag, så är ni självklart välkomna att göra det. Både jag och Henrik då från Munväder kan ibland te sig lite fantasilösa. Henrik mer än jag kanske. Nej, men som sagt, jag tackar för mig. Och som sagt, kolla gärna på trailern på The Judge innan, så får du en bra bild av... Och vad det är för någonting. Det kräver kanske sin speciella publik. Men så ser vi så länge då. Kika gärna in, som sagt. Henrik har en massa videos här nu omkring den här tidpunkten. Så kolla gärna in det. Så ses vi till nästa gång. Hej då.